kasta, sa han till mig. Jag sa vi kastar här och ni sa att det var helt okej. För ni har filmat, spela upp för mig. Den som har kastat ska få stryk. Vem var det som kastade? Vem var det som kastade? Vad ska jag göra med min fucking skjorta? Vem var det som kastade? Vem var det som kastade? Vad ska jag göra med min fucking skjorta? Vem var det som kastade? En massa parodier på skogsturken fick vi sen se. En del med klassen, en del, ja, de var faktiskt rätt så B. Rebärmeturken, Hollywoodturken, skolturken, vanliga turken, studentturken, bröllopsturken, hemoturken och fjällturken. Vem var det som kastade? Vad ska jag göra med min fucking skjorta? Vem var det som kastade? Vem var det som kastade? Vad ska jag göra med min fucking skjorta? Vem var det som kastade? Too serious. Vem var det som kastade? Vad ska jag göra med min fucking skjorta? Vem var det som kastade? Vem var det som kastade? Vad ska jag göra med min fucking skjorta? Vem var det som kastade? Jag kör på